Programmet där vi testar våra tävlande i hur de fungerar under stress och press. Och ikväll så är det åttonde och sista programmet för säsongen. Det är grand final. Och vi kommer också att sammanställa alla poäng ifrån säsongen ikväll. Och om en timme så kommer någon i testpanelen att lyfta denna trofé. Min dystra guld över sitt huvud. En ensam vinnare. Vi vet inte vem det blir än, men vi vet att det blir någon av tårtsprängaren Erik Ekstrand. Superglidaren Marika Karlsson. Löpbandssabotören Ola Forsmed. Och konstnärssjälen Ellen Bergström. Och här för att representera alla säsongens gäster har vi farsan Thomas Petersson. Oj. Merengue. Välkomna allihop och framförallt till dig Thomas som är ny för idag. Snygg skjorta. Nej, skjorta, splitter ny. Jättefin. Och har det varit kul att göra testarna? Det har varit jättekul och stressande, ja. Lite jobbigt sådär. Ja, utanför när man tar kontroll och är kontrollfrik så var det jättenervöst. Men det var kul. Ja, nej, men det är bra. Och då tänkte jag kolla hur det är med er andra. Kan ni sammanfatta er stämning? Två ord, Ola. Sorgband. Ja. Marika? Förvirrad. Alltid förvirrad. Alltid förvirrad. Det är två ord. Erik? En lite festlig. Det var många ord. Ja. Och Ellen? Dagens stämning? Bra. Det är inte många som lyckades spricka två ord där. Men det är som det är. Det är väldigt mycket spänning här. Nu är det final, eller hur? Och här, titta. Här kommer han ju. Han som kommer att summera poängen ikväll och håller ordning på oss allihop. David Sundin! Bra! Varsågod, du var finklädd. Ja, men det här är ju final, herregud. Det är otroligt stort. Det här är som att man har slagit ihop Nobelpriset och Mästarnas mästare på något vis och fått någon slags sammanslagning. Eller? Nej. Kanske inte ska jag vara driven. Nej, faktiskt inte. I alla fall, jag tycker att vi kör igång. Vad är första testet? Ja, det här första testet är lite av ett vågmästartest. Hej. Hej. Ja? Ja. Är det det slottet nu? Eller? Nej. Just det. Det brukar vi göra. Vikt öka så mycket som möjligt. Störst viktökning vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar. Nu. Här har vi alltså vägt de tävlande innan de gick in i labbet. Och sen gällde det helt enkelt att öka i vikt så mycket som möjligt. Ja, det här är ju min grej. Det här skulle jag vinna lätt alltså. Men vi kollar väl hur det gick för de andra. Ja. Vatten, tänker jag.
Jag är på TV! Ja. Vad tyckte ni om er respektive strategier här? Vad tyckte ni om de andras? Jag tycker det var värdigt. Alla skötte det värdigt. Ja, det är det viktigaste, att vi behöll värdigheten. Ola var briljant som liksom la på bordet. Hela grejen. Ja. Och att du kunde liksom hålla den här styrkan. Ja, faktiskt. Ja, det är så smart. Oerhört. Är du på knä på vågen eller? Jag står på fötterna. Ja. Faktiskt. Nej. Det gör jag visst. Hur då? Han är liksom ihopvikt på ett väldigt märkligt sätt. Kan jag intyga. Aldrig sett. Men är inte händerna i backen då? Ja, men så här gör jag. Så, där, kolla. Oj, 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 vad snyggt. Så där gör jag aldrig. Man kunde höra på hans ljud att det var bara så... Ja, det är det. Ja. Och hur ser det ut när de hade viktöket klart här, David? Ja, då ska vi se. Det blir ett poäng till Ellen som gick upp 35 kilo. Ja, men det var ändå bra. Ja. Erik gick upp 37,1 kilo, får 2 poäng. På sin tv och det där. Marika, 3 poäng, 72,2 kilo. Oj, oj, oj. Thomas, 74,6 kilo för 4 poäng. Och 5 poäng till Ola som gick upp hela 101,1. Oj, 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 oj. Tar kommando direkt. Oj, oj, oj. Ska vi inte göra den här viktökningen procentuell? Nej. Nej, det ska vi inte. Och då frågar jag mig så här, vad är det vi tävlar om här finalkvällen? Jo, det här är då som sagt finalen och vinnaren över hela säsongen vinner ju då denna byst att få lyfta den och kanske ta med sig den hem till och med. Oh. Men det är ju vinnaren här ikväll kommer ju också gå hem med ett pris och det är ju då den totala prispotten av det som kommer ut ifrån kvällens pristävling. Mm. Och vad är det de har med sig ikväll? Ikväll har våra tävlande tagit med sig cash. Cash? Ja, vi bad våra tävlande att ta med sig en väska med kontanter. Den som med sig mest kontanter vinner. Okej. Spännande. Då börjar vi med Ola, tycker jag. Jättegärna. Ja. Oj, var ska du? Hämta säck, kära. Oj, oj. Oj, vilket luddigt ljud. Vad innehåller den då? Är det därför du är helt svartklädd? Pengar, bara pengar. Bara pengar. Ska jag visa? Ja, tack. Oj, valör. 200. Det är 200 kronor. En 200-ring på Ola. Mm. Och Marika? Jag är inte riktigt så feg som han är. Oj, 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 oj. Nej, det är så dåligt. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Här ska vi se. 20, 40. Man känner på sig att det kommer vara mycket i den där. Oj, oj. Det ska vara 100, vänta. Det ska vara 20 till. Mamma skickade med 20 kronor till. Men du köpte en kexchoklad. Ja, det är 100 kronor. Och Thomas? Ja, jag är ju lite mer en gambler, men jag ger ju vad som helst för att få bli Babbens bysthållare ikväll. Så att... Ja. Så att, ja. Inställning. Oj! Vad tänker ni så här? Är det verkligen 600 kronor? Nej, det är 603. Vi går all in. Oj! 603 för Thomas. Ja, det är noterat. Bra. Och Erik? Ja. Jag tog en spyrpåse med en hundring i då. Ja. Hundring på Erik. Ja, vad besviken. Men det är fredag imorgon. Oj. Spännande. Inte mycket svenska pengar i den där. Nej, det här är Sri Lanka. Ja. Ja. Men om man räknar alltså alla så är det 153. Mm. Och en pop-nit. 153 svenska kronor i alla fall. 153 är det och 153. Lite euro. Jag är ledsen, men intressantaste mynt kommer inte att ge poäng utan det här är högsta summan som gäller. Och när man då tittar på vad panelen hade med sig, vem är det då som vinner den här utmaningen, prispottsutmaningen? 5 poäng går till Thomas, som hade med sig mest pengar som bad om. Sen så har vi då Ola med sina 200 kronor, så du får 4 poäng. Sen har vi då Ellen med sina 153 kronor. Och sen blir det då 2 poäng var till Erik och Marika som båda hade 100 kronor. Ja. Och det vi tävlar om ikväll är alltså den fantastiska prispotten. En summa på 1156 kronor! Oh! Oh! Otroligt spännande. Ja. Och ska vi också säga hur poängen är sammanlagt just nu? Mm. Då ser det ut som så att Ola och veckans gäst Thomas går upp i ledningen med 9 poäng var. Oh. Mm. Och sen så vill Marika
på en andra plats blir det då. Och Erik och Ellen på delad sista plats. Ja, ja, ja. Det tar vi hem. Det vänder vi. Det tar vi hem. Det är ruggigt spännande. Vad blir nästa test? Mm, nu blir det dags för lite hålhydrater. Så har du hålhydrater? Ja, det sa jag. Okej. Okay. Ja, vi tittar på dem. Potatis. Det är rätt. Sätt potatisen i golfhålet. Du får inte nudda den röda mattan. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja, potatisen ska i hålet utan att man nuddar mattan helt enkelt. Och vi struntar i hur ni löser det, bara ni löser det. Mm. Och vem börjar vi titta på? Vilke? Vem? Jag tycker att vi tittar på alla utom Thomas. Okej. Okay. Yes. Tid, tid, tid. Va? Men jag har träningsverk. Nej, vad nära det där var. Okej, okay, en pinne. Fort ska det gå. Tänk om det hade gått i, vilka tider jag hade haft då. Jajamensan! Jag är så snabbast som vinner. Är det snabbast som vinner? Ja. Vad skulle det annars vara? Snabbare. Tror du det? Ja. Kanske. Kanske. Snabbt! Oj, oj, oj. Ja. Ellen, du hade inte riktigt en bra dag den där dagen, eller? Jag fick i det. Ja, och det var inte så, men det var lite tungt kändes det. Lite uppförsbacke. Ja, men jag hade ju träningsverk och då kände jag att det var ändå värt det. Hade du tränat inför bästa test? Mm, ja. Ja. Nej. Då så, men då har vi väl sparat det bästa till sist. Eller? Absolut, visst har vi det. Thomas. Nej, vad är det här nu? Så långt. Men det kanske finns fler. Det måste finnas fler. Ja, men ge, ja, ja. Som blåste. Inte... Ja, det kan man säga. Ja. Så idén var rätt, men å andra sidan, jag rörde inte mattan med någonting. Jo, jag... Ah, skon i för sig på slutet. Det var ju en dubbel insugning där, om du missar den. Ja, så är det. Ja.
Vad det var för då, Thomas, att du hade bestämt dig för att du skulle blåsa med löjblåsen, så även fast naturen gjorde det, tänkte jag blåsa ändå. Jag det gick en bit till, men det var inte starkt. Nu kör jag, det var så. Men man kan väl säga så här då, att sämst i dig, sämst utförande, längst tid och nudda mattan. Jag är Det är svårt att göra det sämre. Men det var utanför boxen. Ja, det var utanför boxen. Och vad har vi för total resultat på den här grejen? Ja, alltså Thomas gjorde det då på 2 minuter 31 sekunder, men nuddade mattan så det blir 0 poäng såklart. Ja. Den, Ellen 2 minuter 28 sekunder får 2 poäng. Ola 1:43, 3 poäng. Marika 45 sekunder bara, 4 poäng. Men Erik 25 sekunder och 5 poäng. Oj, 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 oj! Hjärnan! Är tillbaks! Hjärnan! Ja, hjärnan är final. Då ska jag be att få se nästa test. Mm. Och då gäller det att ta plats. God dag. Hej. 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 Det är jag ser. Såg man inte. Läs. Sprid ut 4 av dina ägodelar så långt och brett som möjligt. Du måste använda 4 ägodelar som du just nu har på dig. Längst och bredast vinner. Du har 30 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja, det gäller alltså att sprida ut 4 av sina ägodelar som man hade på sig när man läste brevet. Mm. Så vitt och brett som möjligt, så att man skapar en så stor area som möjligt, förslagsvis i form av typ någon slags kvadrat kan man säga. Spännande. Vem börjar vi titta på? Ja, men den här gången tycker jag att vi tar Thomas först. Ja, okej. Okay. Ja, men då får jag väl göra det helt enkelt. Tack för det. Ja. Ja, det har ju gått om tid så... Blev han av? Där. Då det. Där är huset, ja. Ja, man måste orientera sig också, va? Man, ja. Nej, man vill inte gå vilse där, va? Nej. Ja, det är någonstans. Färdig. Hoppas jag. Ja, smart där, Thomas. Du utnyttjar verkligen tomten till max här och spred ut dina grejer i alla hörna. Jag tyckte det här var en bra strategi. Jag vet inte, vad tycker ni andra? Mycket. Ja, oroväckande strategi tycker jag. För att det indikerar lite att jag tänkte lite annorlunda. Jaha, men hur stor area blev det här? Ja, vi ska se här. Vi ska få upp lite grafik på skärmen här så vi kan se det här mer i detalj. Här har vi då tomten. Ja, det är uppifrån, ja. Okay. Ja, uppifrån, ja, precis. Där vi spelar in. Och som vi kan se här då, så Thomas sprider ut sina grejer. 2876 kvadratmeter i princip alla hörn, ja, vi har där på tomten. Bra jobbat. Då följer vi upp med vem då? Då tar vi Marika, Ola och Erik. Ah. Ja. Mm. 30 minuter sa du? Ja. Då börjar vi direkt. Vi tar den. Den får ligga där. Ja, det är bara att börja jogga då helt enkelt. Ja, jag får börja här. Och du drar. Nu kör vi. Så långt och brett som möjligt. Fasen! Här var jobbigt. Är du ledig? Ja, det är bara step on it. Oj. Får du inte cykla här, va? Får jag cykla? Nej, jag vet inte. Får jag cykla här? Det är sjukt ju. Har du pluggat på universitetet? Inte? Nej, någon annanstans? I mitt land. Vart då? Irak. Jag pluggar i Skövde, det är ungefär likadant. Ta en strumpa.
Där har vi första. Här. Ja, den var inte här. Om det här var bredden då, så tar jag längden nu. 80% av kroppen är i muskler och resten i hjärnan. Jag är jättebra på att köra manuell bil. Det märks, va? Jag känner hur varm jag är. Skinnet löses upp i sätet. Så, här får jag ta och dumpa en strumpa. Här. Då. Ah. Fortsätter vi färden. Så. Parkera in på den där gatan till vänster där. Kom igen då! Lettlands ambassad. Det här har man varit i Stockholm. Det har varit vid Lettlands ambassad. Klart. Klart. Här stannar vi till. Jag tar lite på mig. Så lägger jag det här. Jag äger byxorna. Aj! Se om de har någon sax. Det är lika en sax där. Är det någon hemma här, tror jag? Det är ingen hemma, va? Är det någon hemma? Det känns grymt ostrukturerat, impulsivt, ganska rörigt. Stor bil, manuell växellåda, lite förvirrat. Men ändå någonstans så känns det bra. Det här är väl utspritt så långt som möjligt. Ett där borta och tre här. Det är perfekt. Nummer 60. Det är nästan så jag vill spy faktiskt, på riktigt. Fy fan vad tungt. Ja, tjuva. Ola, du har inte körkort. Jag har en körkort. Men du använder inte det? Nej, utan jag tänkte snabbt. Jag såg ett barns cykel. Så jag lånade helt enkelt. Det var som att stjäla karameller från barn. Va? Jag stod där och frestade. Erik, du kändes väldigt segervist. Hallå där, ja. Taxi. Ja, tackar, tackar som frågar. Ja, och sen, varför var du ut just Lettlands ambassad? Vad har du fått? Jag kände väl någonstans att det är mitt. Alltså, visst, underhållning är viktigt. Men att sammanknyta de baltiska länderna och hela här nordiska regionen. Det är lika viktigt för mig. Absolut. Och visa fram och lyfta fram och visa upp att det är helt vanligt folk. Här kan man också lägga strumpor i. Pengar till de som kanske behöver. Ja, exakt. Och kläder. Ja, ja. Och varför inte? Gör en god sak. Mm, inte bara stjäla och roffa och gå in i folks tomter och klippa sönder. Vi måste säga, hur stor yta blev det här? Ja, vi går tillbaka till grafiken så ska vi se då. Där har vi Thomas yta. Så ser vi då hur det gick för Ola och hans cykeltur. Oj! Han kom. Oj! Det är bra jobbat. Barncykel dessutom. Och en barncykel. Du har som en galning. Och en stulen barncykel. Ja, gjorde han detta. Snyggt alltså. Jo. Vidare då så ska vi ta en titt på Marika som då tog en skåpbil. Fint att det är mindre. Och åkte runt på så... Ola, oj, kolla. Oj, oj, oj. 243 000, 21 kvadratmeter. Ja. Shit. Automat. Sen har vi då Erik. Jajamän. Han åkte iväg med taxin. Men han la sina... fyra grejer. Han har en grej i huset, sen han tre grejer på samma plats. Han har åkt i ett ställe. Alltså, de ligger ju faktiskt lite isär. Ja, ja, absolut. Men det blev ju mer av ett streck, en slips kan man säga. Nej, det blir ju... 2380 kvadratmeter lång remsa kan man säga. Så Erik var alltså sämre än Thomas, fastän Thomas inte ens lämnat tomten. Kostade taxiresan. Men... Men hur mycket knöt han samman Nordenregionen? Ja, med tanke på att det står 1156 kronor på spel här i potten så ska det bli väldigt spännande att se vad Ellen tar sig för. Jag orkar inte så att gå. Ja, det här är två saker. Strumpor. Hej då. Hej då. Som jag börjar här.
Nej, men gud, ska jag köra en jävla buss? Jag skulle ju behöva min GPS. Jag måste ha mobilen. Jag måste ha min mobil, för jag måste se på GPSen. Jag är helt slut. Jag är kissnödig också. Alltså, vad är en ägodel? Jag tänker internet nu. Jag kan ju för fan... Jag kan skicka en bild till en person i USA. Copyrightade bilder som är mina, som jag äger. Som de inte får använda. Det är ju en ägodel. Nej, vänta nu. Stopp i lagens namn. Jag kanske ska fokusera på Sverige. Alltså, det är kanske bättre. Då börjar vi med den här. Det här skosnäret. Kalle Rydberg, han befinner sig i Helsingborg nu. Han får nu den här bilden. Linda Reinfeldt bor i Karlstad. Då får hon en strumpa. Nu har vi Helsingborg, Karlstad, Stockholm. Ska vi skicka? Då skickar vi till Stockholm. Sen får min syster i Vingåker en bild på... Jag kan ta kort på en sko. Jag har liksom spritt ut mina ägodelar på ett jäkligt innovativt och modernt sätt. Bara sprider ut dem. Ja. Alltså... Där, nu är man lite nyfiken. Hur stor blev arian på Ellens... Då går vi tillbaka till grafiken. Det här jag snackar om. Rutor ja. Där. Så sticker vi iväg. 4 miljarder 146 miljoner 264 tusen kvadratmeter. Alltså! Och det här är ju såklart helt genialiskt och inte på något sätt godkänt. Nej, tur det! Buva då! Ja, det spelar ingen roll därför att det skulle ju vara någonting du hade på dig när du läste brevet. Du hade inte ens mobilen på dig. Men när Marika hade inte på sig sin... Bil. Jo. Hon hade på sig kläderna hon spred ut. Det är där som det är. Det hade väl jag också. Jo, men du spred ut dem med någonting som du inte hade på dig. Nej, jag tycker det här... Jag vet inte, jag gillar inte det här, men okej. Okay. Jag håller med Babben. Jag älskar det. Jag håller med Babben. Superbra domslut. Älskar det. Superbra. För att summera det här så måste jag bara få veta, är Ellen alltså diskad? Ja, hon är diskad som en ren tallrik. Ja. Ja. Då kan vi alltså se här att det är Marika som vinner de 5 poängen. Ja. Så är det. 4 poäng går till Täbys Harry Snell, Ola. Ja. 3 poäng till Thomas och 2 poäng till Erik. Och då 0 poäng till Ellen då. Ja, så är det. För ovanlighetens skull så känner jag mig lite smart. Det är stort. Tack och glöm inte att ikväll så kommer en ensam vinnare att gå hem med denna guldbyst av mig i storformat. Och det är någonting värt att tävla för. Men nu har vi kommit fram till en programpunkt som heter Mitt i programmet. Där vi brukar ta pulsen lite grann på kvällens gäst. Och det ska vi göra även idag. Och även denna gång har då tyvärr uppdraget gått till min bisittare David Sundin. Varsågod, jag beklagar. Tackar. Trevligt. Mm. Då ska vi se. Thomas, hur... Thomas Petersson? Nej, Petersson. Petersson? Ja, Petersson. Petersson. För det står med ett T här nämligen. Ja, precis. Men man säger Petersson. Ja. Då skulle man kunna skriva Petersson som det låter bara, tycker jag. Man skulle kunna det, men det är inte rätt. Ja. Babben står vi ju inte Baben, till exempel. Nej. Det är inte det här forumet. De är två... Ja, jag tycker att folk ska heta som man heter. Men det är väl kanske bara jag då. Men du heter ju också som du heter. Ja. Hur som helst, det är dags att spela Peta Pett! Peta Pett. Ja, Peta Pett. Peta Pett. Ja, Peta. Dags att spela Peta Pett. Thomas, du har ett brev under dynan på din soffa som jag vill att du tar fram och läser för de andra. Så gärna. Peta Pett flaskan eller Pett flaskan, det beror på vad man väljer. Ja. Ni får inte lyfta rumpan från soffan. Ni får inte kasta något. Snabbt om kullpetad Pett vinner. Er tid börjar på David. Signal.
Mm. Ni får alltså ha kvar rumpan i soffan. Den lyfter ni inte på. Ni får inte kasta någonting. Ni får inte... Räkna som soffa. Den räknas som rumpa. Ja, men är det här soffan? Ja, det där är soffan. Om jag drar med mig hela dina. Nej, man sitter ner. Man sitter ner. Vi får inte flytta soffan. Nej. Vi får inte flytta soffan. Vi ska vara där ni är. Det som är, och det här, det finns liksom inget annat sätt att göra det här på än att använda de grejer som man har på sitt bord och med de grejernas hjälp peta omkull sin flaska som vi har mätt ut står exakt lika långt ifrån ert respektive skrev. Och har man då om... Har man då omkull någon annans flaska, men... då är man ute direkt och får noll poäng. Ja, oj. Mm. Är det någon som har några frågor? Nej, nu vill vi köra. Okej. Er tid börjar nu. Det här är ju väldigt starka, det här var ju väldigt grejer det här. Det här kan ju aldrig bli starkt. Jag kör tejp. Jag brukar göra det. Jag ska lösa allt. Säga. Marika håller på med ett slags tejp. Ett sugrörssnöre ser det ut som. Det ska bli intressant. Det är, det är lite mer av ett halsband. Ja, det blir för mjukt. Det blir, ja, det blir för mjukt. Det blir för mjukt. Ja, jag tror det blir mjukt. Ola håller på att bygga en drake, tror jag, som han ska flyga. Jag tänker på barnen. Du petar ju ner alla mina saker. Vi kan se här att just nu så står alla flaskorna kvar på sina platser. När Thomas går in för ett försök... Thomas! Nej, Thomas, gör det inte! Gör det inte, Thomas! Gör det inte! Gör det inte! Det gör jag inte heller. Oj, det var nära. Det är Här kommer Marika igen. Med Marika. Nej. Nu kommer Thomas här igen. Thomas har nudd. Där kan man prova på att leka hemma också. Ja, med bra grejer. Vi väntar på ett resultat. Kan du göra roligare? Ta fram en petflaska, lite sugrör och lite tejp. Kom igen nu! Vem ska få fyra? Vem ska få fyra poäng? Nu är det spännande. Erik går in för... Åh! Fyra poäng! Ellen är nu för tre poäng. Ellen för tre poäng. Kom igen, Ellen! Kom igen! Kom igen! Tre poäng till Ellen. Stjärten! Stjärten! Alla stjärten är... Den är väl där, eller? Nu... Kolla nu! Marika kastar, Marika får 0 poäng och Ola får 2 poäng! Så går det till när vi spelar Petta Pet! Vilket finalprogram vi har. Och hur fördelade sig poängen här? Jo, då blev det så. Snabbast var Thomas som får 5 poäng. Yes. 4 till Erik, 3 till Ellen, 2 till Ola och då dessvärre 0 till Marika. Ja. Ja, du. Då ska jag ha lite påtår. Vad har du att bjuda på? Ja, då gör vi ett enkelt test tycker jag. Och här gäller det bara att ta en bulle till mig. Nej, åh nej. Det här är så hemskt. Jag är så inne i boxen här. En bulle? Bakade mummasnurran till David på så få steg som möjligt. Den med minst antal steg vinner. Din tid börjar på Davids signal. Ha, var det David då? Var det David då? Är det David? Där borta, gud vad liten han är. Vad sa jag? Jaha, jag ska inte äta upp. Ja, man skulle alltså bara forsla då den här kardemummasnurran 100 meter bort till mig på så få steg som möjligt. Ja, men innan vi kör nu, då vill jag att vi definierar vad är ett steg, David? Ja, det är då alltså att man förflyttar sig med då tyngdpunkten på fotsulan, skulle jag säga. Mm, okej, okay, såklart. Och vem börjar vi med? Erik, Ellen och Ola. Ja. Jag har inte gått ett enda steg än. Men om jag kryper, tar jag steg då? Nej. Här ser vi att Erik har kommit ut på bortre långsidan. Erik Ekstrand har fått upp en rejäl fart. Går runt den spottloskan. Nej, jag kommer bli jättesmutsig. Försäsongsträningen har gett resultat. Man kan inte ana att kranskärlen just nu
är inne på sista varvet så att säga. Man säger ju det. En unge tar sina första steg. Inte fan är det när de kryper. Han stannar, något är fel. Vad är fel? Han drar upp sina byxor. Han har fått fel tävlingsdräkt igen från förbundet. Aj. Kanske skulle kunna använda kardemummabullen som skydd. Ja, det är bra. Du ser väl till så bullarna inte nuddar marken, va? Va? Eftersom jag... Stod det där på lappen? Fik. Nej, det var mest att jag var sugen. Sugen på bulle, va? Ja. Nej, jag vet inte att du är så sugen på just min bulle. Det var äckligt talat. Här kommer han. Med en bulle om Guds nåd i hand. Och en fikasugen jury tornar upp sig på horisonten. Alltså, jag känner mig lite bunden. Tack. Smaklig måltid. Tack, tack. Hallå. Och där! Mina damer och herrar, är vi i mål. Tack. Jag har inte varit på marken, va? Men det var inte dåligt vad du pratade hela tiden, Erik. Du liksom kommenterade, det var ett kommentatorspår i hela tävlingarna. Men var det inte så att du fått en extra uppgift? Jo, så var det ju fan med. Ja, var faktiskt att i Eriks brev så stod det att han skulle kommentera sig själv hela tiden i tredje person. Ja, så var det. Gjorde. Vi var lite oroliga att han skulle vara tyst annars, så det skulle bli lite tråkigt att titta på. Så. Ja, jo. Ja, det förstår jag. Ja, det är alltid ett orosmoment att han är tyst. Ja. Ola, rumpnissen, du haste fram på rumpan. Ja. Var det blått? Jag tyckte mest det var ganska skönt. Mm. Är det lite att fräsch raspa också? Ur. Ja, raspa ur lite. Precis, jag blev väldigt ren. Ja. Och då frågar man sig vem vi tittar på nu. Nu tittar vi på Thomas. Mm. Din tid börjar vid Davids signal. Någon kan ju ha tagit ett steg, så jag gör inte det. Jag förstår att ni kanske vill diskutera det här, men jag tänkte att jag vill titta på alla innan jag fäller domen definitivt här. Varsågod och rulla nästa man. Den med minst antal steg vinner. Din tid börjar på Davids signal. Jag borde sprungit lite mer. Jag tror det är ganska lugnt. Mm. Tack i alla fall. Sprungit lite mer! Nej. Du bara gick, heter jag. Alltså, det är så himla korkat. Och jag vet att jag sen efter det här kom på bara... Nej, jag kunde rulla, jag kunde krypa, jag kunde göra vad som helst. Men jag blir så fikantig bara... Gå så många få steg som helst. Då tar jag ut skriven. Men det är rejäla steg. Ja, det är det. Ja. Och poängen här, David, hur ser det ut? Då ska vi se. Erik, Ellen och Ola tog inga steg. Det är ingen snack om det. Nej. Inga steg. Nej. Inga steg. Mm. Thomas var snabbast. Mm. Om man då tycker att det där var steg eller inte... Ja, det är ju det som... Det är frågan, var det hopp
var det steg eller vad? Ja, ordet är fritt. Vad säger ni i panelen? Var det steg eller var det hopp? Ja, det handlar, jag tyckte precis det, så att vi pratar om fotsulan. Ja, det hörde jag med. Ordet fotsulan nämndes som vikt fram med fotsulorna på ett annat sätt. Nej, jag tycker det står steg som möjligt, tycker jag de sa. Det är ju inga steg, det är ju hopp på ett ben framåt. Jag känner ju mer att fråga juryn känns lite jävligt. Jag tycker det är bättre att ha den enfaldiga domaren. Enfaldiga? Det tyckte jag bara. Där fick du någonting att äta upp. För jag tycker så här, vi har en liten omröstning. Thomas, får jag be dig att gå ut ett litet ögonblick här. Nu andas vi. Nu kan man andas. Vad skönt. Mörk stämning här nu. Han är ute? Han är ute. Ja, då tar vi en omröstning här. De som tycker att det här var steg, räck upp en hand. Den som inte tycker att det här var steg som Thomas såg, räck upp en hand. Och det är så lätt. Jag sa att det inte var steg, nej. Ja. Nej, det var inte steg. Så hon som... Springaren! Då så, David, nu vill jag att du räknar noga så du räknar ihop det här. Då så ska det vi se. Bra, men då kan vi ta in Thomas igen. Thomas, varsågod och kom in igen. Ja, vi har haft en liten jury-sammanträde här kan man säga. Och vi har kommit fram till att det här räknades som steg. Ja, det gör det. Och hur många steg blev det, David? Ja, eftersom dina lagkamrater då tyckte att det här var steg. Inte alla lagkamrater, inte majoriteten. Inte alla. Nej. Lagkamrater. Absolut. Majoriteten. Alla tyckte inte det. Några var på din sida. Marika tog 101 steg och Thomas 89 steg. Oj, shit, du tog ändå. Det var bra alltså. Det var spänst. 89 steg. Det här betyder att Marika får 1 poäng, Thomas 2 poäng, Ellen 3 poäng, Ola 4 poäng. Och Erik 5 poäng. Ja! Bullpojken! Från steg! Okej, då har vi kommit fram till säsongens sista test i huset. Visst är det sorgligt? Ja, det är det. Det är sorgligt. Tänk på mig, jag har ju bara det här. För mig är det extra sorgligt. Jag förstår det, men jag har faktiskt ordnat så att du kan få bo i Boden i sommar. Vad trevligt. Överraskar David när han kommer ut från Boden? David kommer ut om exakt 60 minuter. Den som överraskar David mest vinner. Din tid börjar nu. Shit, överraskar David om en timme. Jag har en timme på mig. Och nu går David in i Boden. Vad ska jag göra? Jag kan man bara nita honom. Okej, nu. En bra överraskning. Ja, det gällde alltså att överraska mig så mycket som möjligt när jag efter en timme kom ut i Boden. Så du satt alltså i den här Boden sammanlagt 5 timmar och vänt på det här? Får se, ja. I 5 timmar totalt, ja. Ja, det är lite tapperspris på det faktiskt. Och vems överraskning vill du börja med? Oh, jag tycker att vi börjar att titta på Eriks överraskning. Oj. Vilken dag! Ha? Vilken njutning! Där kan det stå. Okej. Kan du ta den här? Kan du trycka på knappen bara? Kolla den. Nej, du kan bara. Tryck du bara. Oh, så där, ja! Där har vi den. Man lever! Känner du det? Det var ganska bra fart i den. Bra överraskning, va? Ja. Du kan gå in i Boden igen om du vill. Härligt! Ja, där har vi Eriks bidrag. Och du brukar ju ofta tema när du tänker ut dina saker. Vad var det för tema den här gången? Den här teman var lite Apocalypse Now, kan man känna. Tidig morgon, ut och surfa, spräng något. Spräng någonting. Okej, och blev du överraskad? Ja, men det skulle jag säga. Jag var inte beredd i alla fall, det var jag inte. Men jag blev ju lite rädd. Men också lustigt att jag gick in i Boden igen efteråt. Ja. Det är det. Jag har suttit där i en timme. Jättemärkligt. Du kanske. Ja, han sa ju till dig, så att, ja, det var väl det. Det kanske var det. Och vem nu? Och, Marika. Marika. Mm.
Är det buffé? Det är en grabbkväll. Ja, men att man... Men man måste inte... Man måste inte äta alla. Är du inte gladare över att se vad det var för en pizza? En räkpizza? Men det är en sån bresola. Jaha. Det är din favoritpizza. Nej, det ska jag inte säga. Vilken är din favoritpizza då? Bättre. Vad klar blir. Också bättre. Ja, också bättre. Jaha, den var sämst. Nej, ja. Men du ska inte ta den. Nej. Det är buffé. Du gör det så här nu. Vilken överraskning. Ja, det här... Inte varje dag. Nej. Så vi kör en liten dans. Alla din pund här på en pizzabuffé helt enkelt. Ja, precis. Med väldigt mycket kärlek i. Uh-huh. Och fokus på dig, David. Mm. Vad är viktigt för dig? Så tänkte jag. Ja. Blev du överraskad? Ja, nej, det kan jag inte säga. Men jag blev ju... Mätt blev jag i alla fall. Ja. Det var bra. Men jag blev inte så där... jag åt nämligen pizza sen när jag kom hem och då blev jag inte heller överraskad. Så det är ingen sån stor... grej faktiskt. Okej. Okay. Det var en riktigt trevlig grabbkväll hade vi, jag och Marika faktiskt. Ja. Så det... ja. Jättebra. Då så, då tar vi nästa överraskning. Överrask mig, vilken blir det? Oh, då tar vi en titt på Ellens överraskning tror jag. Mm, ja. Tackar. Ja, och här är ett porträtt av dig. Wow! Det är det faktiskt. Ja. Skål, Dabban, för överraskningen. Skål, tack. Otroligt. Så, fyrverkeribubbel och en tavla. Var det en bra överraskning? Alltså jag blev ganska överraskad. Dels att hon satt kvar i lådan så länge efter att jag hade öppnat paketet också. Jag blev också överraskad över att hon hade hunnit måla den här tavlan. Som ju faktiskt är en riktig tavla. Men jag ser också ut som en seriemördare. Ja, den här tavlan. Den är inte alls särskilt smickrande, vilket är ju också överraskande kanske. Men visst, visst är det jobbigt när ens förflutning kommer i kappen på den. Men det är väl fler kvar, va? Vem tar vi nu? Det är nu är det Thomas. Det visste inte du fyller år idag. Nej. Nej. Jag trodde det var i maj. Men... och var det small? Ja. Oh, här hände det grejer. Här var det fyrverkeri. Och hade du något tema på din överraskning? Ja, det var ju en önskedröm. Alltså, det var ju babben... till fyrverkerier och så favoritfilmen Hajen. Alltså det var jag hade tagit allt som han gillar. Ja, har vi någon kvar? Ja, sist den ut, Ola. Livet är ett hav. Och du är en båt. Och visst,
Visst kommer det att finnas grynnor och skär. Du har aldrig ojat dig. Du är en sån här kille som reser på dig, borstar av dig och fortsätter framåt. Och det har gjort oss väldigt glada, ska du veta. Men nog om det, det är din dag. Och vi är här för att fira dig. Så nu kör vi igång! Alltså det var en otroligt hög volym på den här klassen när de kom ut där bakom och skrek, så att det var ju en överraskning i sig, ja. Varför mina trumhinnor. Sen hade jag aldrig något studentflak när jag tog studenten, så jag blev också lite rörd faktiskt. Ja. Ola höll faktiskt ett väldigt fint tal också. Så det var, ja. Så du har tagit studenten? Ja, det är ju det. Ja. Här får man reda på nya saker varje dag nästan. Ja, då säger jag så här. Pizzakalas, en poäng. Ja, det är fair play. Ja. Thomas, 2 poäng för det lilla bordsfyrverkeriet där i grinen. Ja. Ellen, 3 poäng. Väldigt fin tavla, men absolut massmördarkvalitet. Och Erik får 4 poäng och du skyllde med en buske också. Ja, just det. Ja, absolut. Och Ola, 5. Ja. 5. Poäng. Bra jobbat. Och vad betyder det här för det första i kvällens tävling? Då blir det som så, när vi sätter ut de här poängen så ser vi att Ellen har 15 poäng totalt. Vi har Marika på 17 poäng, Thomas på 21 poäng, Erik på 24 och Ola led på 27 poäng! Otroligt häftigt, eftersom vi tävlar om 1156 kronor! Wow! Du kan ta med dig här ifrån, Ola. Någon annan? Det får vi se. Ja, men då ska man inte glömma bort att... Allt kan hända och allt kan vända. För nu har vi kommit till finalen. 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 Finalen, det har vi. Finalen. Ja. Finalens final är en riktig klassiker. Är ni beredda? Ja! Ja. Erik, varsågod och läs brevet högt. Nu kör vi. Stå upp efter 100 sekunder. Närmast 100 sekunder vinner. Er tid börjar på Davids signal. Några frågor? Nej. Er tid börjar nu. Det är alltså då 100 sekunder. Det är efter de 100 sekunderna som man ska resa sig upp. Och då är det närmast 100 sekunder som vinner. Men vilken säsong vi har haft, va, hörrni, va? Vilken säsong? Minns ni klassiker som karategubben? Han var festlig, karategubben. Oj, oj, oj. Ja, här sitter de då. 5 tävlande har vi här som ska upp efter 100 sekunder. Jag är 41 år, så det är lite spännande. Allsammans. Så när ni känner att det gått 100 sekunder, då reser ni upp bara. Och vi kommer att se då sen vem som kommer närmast. Det kanske är nu. Till exempel, det kan ju vara en taktik att ställa sig först om det är så att det har blivit över 100 sekunder. Alltså det kanske, ja, Thomas tar den chansen. Det kan ha varit, mycket väl ha varit där någonstans. Ja. Eller inte. Vi har ju gled ner för backen, Ellen. Kommer du ihåg vad vi gled? Och Ann-Vestina, hon gled. Nu kör vi. Ja, där tar Erik en också, ja. Skönt att stå. Ja, det är ju det, va? Ja, det är ju intressant, intressant. Jag ser om det är någon som där, Marika, strax därefter. Och, perfekt. Om någon är med. Och, oj! Oj, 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 oj. Det var så samtidigt. Men det ska vi se. Det där kollar vi upp i kontrollrummet. Oj! Tack så mycket. Och då ber vi panelen att komma ner igen och sätta sig i soffan. Så ska vi mäta och räkna. Det har räknats, det har stått och det har gått och det har sittits ner igen. Och man undrar ju nu,
1. Hur har det gått i programmet? Varsågod, David. Då ska vi se. I finalen här, som vi precis upplevde, så reste Thomas sig för 71 sekunder. Erik, som reste sig upp på 88 sekunder. Jo, supertid! Nu har vi 3 stycken som är då inom 5 sekunder. Nej. 3 stycken. Och där är en delad andra plats mellan Ola och Ellen som båda reser sig på 105 sekunder. Oh, det betyder att vi har en vinnare som reser sig på 99 sekunder! En poäng! Yes! Så är det! Fem poäng till Marika, 4 poäng till Ola och Ellen, 2 poäng till Erik och 1 poäng till Thomas. Åh gud, det här är spännande. Är det så, kanske ni undrar vad som händer om man räknar ihop det här med de tidigare poängen. Är det något som... Jo, men säg då! Ja, gör det. Okay. Räkna ihop, då säger vi först vem som har vinner det här finalprogrammet. I det här programmet har det visat sig så att vi har en andra plats och det är Erik på 26 poäng. Men sammanslaget då i programmet på 31 poäng. Ola Forssmed! Jäklar! Det är 1156 kronor! Herregud! Han får det i alla fall, ja. Herregud! Allt det! Men vi har fortfarande det stora avgörande kvar. Vem har vinnit hela säsongen av Bäst i test 2018? David? Åh, gud! Då har vi alltså sammanställt programmen ifrån alla de tidigare 7 programmen och då, ja, det här 8:e programmet också då, som är då kallade finalen. Ja. Ja, och det, ni undrar kanske vem som hade mest. Ja, vilken boll är det? Den som vinner Bäst i test 2018 och är alltså den bästa testaren är... Ikväll. Ja, vi har lärt oss att en linje, det är inte något speciellt bra kvadrat. Vi har lärt oss att en pizza sällan är en överraskning. Och vi har lärt oss att bästetestmästare 2018 heter Erik Ekstrand!